Hej, Patrik Rapp här från Sportformer Center. Idag tänkte jag visa lite tekniktips kring armhävningar. Och kanske framförallt för dig som vill alltså starta med att kunna lära dig som riktiga armhävningar, så att säga. Och det finns lite andra metoder man kan använda, säger jag. Och jag länkar till de här nedanför i beskrivningen till videon. Så kan du testa vilket som funkar bäst för dig. Och såklart, är det så att du gillar de här tipsen, ge videon jättegärna tummen upp på YouTube, så blir jag superglad. Prenumerera på kanalen och såklart sprid videon till alla som du känner. Speciellt de som har klagat på att de inte kan göra armhävningar som vill det. Men den här varianten då behöver en låda. Och tanken är att jag kommer upp lite grann från backen. Och det gör ju att övningen blir mycket, mycket lättare. Eller ja, mindre, vad ska man säga. Det blir mindre belastning så. Så att jag har en sån här låda. Viktigt nu att tänka, eller jag visar övningen först. Den här ser ut så här, jag kommer ner. Och kommer upp. Kommer ner. Och kommer upp. Och det första vi ska tänka på, det är händernas position liksom, relativt till kroppen. Ibland när man ser folk göra den här, då står man liksom typ så här. Och det blir någon av axelpress typ. Om jag tänker att jag vill ha 90 grader i den här vinkeln. Så att jag vill ha i princip mina händer ovanför mina, armhålan heter det. Så jag vill inte vara där, utan jag måste vandra fram lite grann. Där. Och det gör ju också per automatik att mina axlar sänks. När jag är här uppe, då blir axlarna lite grann där uppe. Och då blir det väldigt, väldigt tungt för axlarna. Jag vill ju koppla på de här stora bröstmusklerna och triceps. Och inte de här små musklerna som sitter kring axeln. Så att jag startar med det. Så jag kommer där. En annan grej som man brukar kunna se, det är att jag är lite så här Mount Everest med rumpan. Utan jag vill fram med höften lite grann, spänna magen. En tredje grej man brukar kunna kika på, som brukar kunna vara liksom, gör att jag men kanske inte får ut maximalt av övningen, det är att armbågarna åker ut väldigt mycket. Man ser liksom den här. Och dels så blir det ju att axlarna åker upp, jag börjar koppla på de här små musklerna. Och skickar jag ut armbågen så här, då blir det kanske lite mer triceps än stora bröstmuskeln som jobbar. Så att känslan jag ska vara nu, det är att jag i princip ska liksom skjuta armbågen bakåt och så ska jag pressa handen framåt. Så att när ni står och gör de här armhävningarna nu, tänk att det är någon som att det är som en tråd som sitter i armbågen och drar armbågen bakåt och sen så pressar den fram. Drar, pressar. Inte liksom den. Så att jag är här, så att drar min armbåge bakåt i princip och sen så pressar min hand ner i lådan. Drar den bakåt, pressar lådan. Och sen så ytterligare en sista grej som är jätteviktigt att tänka på. Det är att gå så långt ner så att du har kontroll. Alltså det är ingen idé att komma ner här och som tappa och som jobbar upp. Utan hitta spänningen i kroppen. Kommer jag bara hit, då kommer jag bara dit. Men jag gör övningen liksom korrekt hela tiden. Sen allt eftersom så kommer ni märka att ni kan komma djupare, djupare, djupare. Alltså, positionen över lådan, armarna. Inte den, sänkta axlar och gå så långt du kan. Och variera låda. Så är det här för tufft, starta med lite högre upp. Du kan till och med starta mot en vägg. Alltså principen här är detsamma. Och ja, såklart. Kämpa på med dina armhävningar. Ge videon en tummen upp. Skriva ner det om när du liksom lyckas med din första armhävning, så blir jag superglad. Kika på de andra videorna också, så kanske du kan få lite tips därifrån. Annars är det så med armhävningar, alltså man måste träna. Så ge dig fasen på det här, lägg in armhävningar typ minst 2 gånger i veckan, 3 gånger 10 eller 4 gånger 10, alltså 30-40 repetitioner per träningspass, så kommer det hända grejer. Jag tror på dig. Ja, tills nästa gång, träna bort.